välkomna och god morgon allihop. Jag heter Kristel Gustafsson och jag är regional utvecklingsdirektör här i Kronoberg. Och jag ska försöka vara med er på den här resan vi ska göra under förmiddagen. Vi ska få resa till en av den här jordens mest avlägsna platser, också en av de mer strategiskt viktiga och ganska okända. Svalbard och något som brukar kallas för domedagsvalvet. Vi ska också ge oss ut på en resa mot framtiden och den här viktiga frågan om hur vi ska klara livsmedelsförsörjningen framöver. Vi lever idag i den geologiska tidsåldern antropocen. Den är uppkallad efter oss. En geologisk tidsålder som är uppkallad efter oss. Därför att det faktiskt är vi som är den viktigaste faktorn just nu i att påverka hela vår planet, systemen. Vi påverkar haven, marken, de biologiska systemen, vattnet, luften. Vi påverkar till och med klimatet. Och då påverkar vi också förutsättningarna för oss själva. För även om vi kommer väldigt, väldigt långt när det gäller teknik, utveckling, så är vi fortfarande fullständigt beroende av att odla mat. Och de fröerna som behövs för att odla den här maten. Under mat, det här evenemanget, det fantastiska evenemanget, så är det mycket diskussioner kring mat i olika aspekter. Och varje år så brukar vi ha ett sånt här internationellt seminarium där vi försöker lyfta blicken lite. Titta lite längre fram, greppa lite större kring mat. Förra året hade vi mat, makten, miljön och då var det mycket fokus på jordbruksmarken som resurs. Vi pratade om land grabbing och hur många länder nu faktiskt ser till att försäkra sig om att man har jordbruksmark för framtiden så att man kan äta även imorgon. Idag blir det ett annat tema och det är ju kopplat till att vi måste också kunna odla någonting på den här marken. Vi är beroende av plantor, frömaterial så att vi kan odla. Och samtidigt så förändrar vi hela förutsättningarna för odlandet genom att vi förändrar vårt klimat. På många håll i världen så innebär det här väldigt stora utmaningar. Att jordbruksmark kommer att bli öken eller vattnet kommer att sina. Man kommer inte kunna bevattna. Väldigt stora omställningar. Och i Sverige kanske vi har lutat oss lite tillbaka. Men även här har vi en jätteutmaning. Därför att vi får en annan temperatur. Det tror jag vi alla märker redan. Vi är ju redan inne i antropocen. Vi får andra vattenflöden. Det kanske vi också börjar märka. Men dygnslängden och ljuset är ju samma. Och det innebär att vi kan inte bara ta plantmaterial söderifrån och flytta upp. Vi kanske kommer behöva helt nya saker för att ta tillvara det nya klimat som vi skapar. Vi tar på oss ett stort ansvar när vi gör så här. Och vad har vi för risk? Tänk i det. Vad har vi för strategi? De här frågorna kommer vi att beröra idag. Men det är inte jag som ska stå här och prata utan vi kommer ha några föredrag nu på inledande för att sätta den här stora frågan i sitt sammanhang. Och sen kommer vi ha en debatt på slutet när vi får höra lite olika vinklingar på hur ser då den här resan framåt ut. Vad har vi för beredskap? Ska vi fixa mat imorgon också? Med de orden så skulle jag vilja hälsa vår första talare välkommen upp på scen. Roland von Bottmer som är professor och numera också senior advisor på det som kallas, måste jag ju läsa för det är så långt där, Svalbard Global Seed Vault. Ja. Varsågod. Nu ska vi se om jag kan få någon bild här. Jag försöker. Det kommer något.
Yes. Ja, mina vänner, jag har fått i uppdrag att först prata lite grann om var vår biodiversitet, vår odlade mångfald kommer ifrån. Varför har vi denna stora, hur har vi fått den och vad ska vi göra med den och hur ska vi bevara den? Ska jag använda den där? Vänta. Där kom den. Ett litet exempel på den variation vi kan se. Och det här är, om man säger så, människoskapt. Så här såg det inte ut från början. Våra chilis och paprikor var ganska enhetliga. En gång för länge, länge sedan, once upon a time, såg det ut så här. Det var rätt glest med folk runt om i världen. Och vi livnärde oss då som jägare, samlare, fiskare på olika sätt. Och sen hände någonting. För jag höll på att säga på dagen 10 000 år sedan. Då började vi plocka in växter att odla. Jordbruket blev skapat. Och under de 10 000 år sedan så har vi sett en teknikutveckling och en förändring av vårt växt och i och för sig också av vårt djurmaterial. Med den första domesticeringen, jag ska komma tillbaka till det. Förädling på slutet på 1800-talet och den stora jordbruksrevolutionen på med olika teknikutvecklingar. För att idag vi ser en bioteknikutveckling. Bara påminner om att för inte speciellt länge sedan så såg det ut så här. Det tog ungefär 250 timmar för ett skördarbete. Samma skördarbete tar idag 5 minuter. Den här bilden tog jag för 30 år sedan, den översta, i Kina. Så ser det inte ut i Kina idag. Den första fasen kallar vi domesticering, när växten övergick från att vara en vildväxt till att man plockade in den i odling och förändrade den så att den passade människans odlingssystem. Och det gick fort. På kanske ett par hundra år så hade man gått från vildform till en odlad form. Så här kunde den se ut från... Vad har vi nu? Det här skulle fungera innan. Från vildkornet som fortfarande finns i naturen över gamla landsorter till de moderna förädlade sorterna. Första var här i det som kallas den bördiga halvmånen som ligger i Sydvästasien i bland annat dagens Syrien. Och där var det då ett antal av våra nuvarande grödor, vete och korn till exempel, ärtor, bönor, lins och så vidare. Som blev domesticerade. De allra flesta kulturväxter vi har är gamla. Mesopotamien, Egypten hade högst stående jordbruk redan för 3, 4, 5 tusen år sedan. Och då var de flesta av de kulturväxter vi känner idag. De fanns redan. Sen har det tillkommit några stycken på senare tid. Ett exempel är kål, ett fantastiskt exempel. Som vi kan följa under hellenistisk tid från ungefär 600 före Kristus till Kristi födelse så utvecklades det från den där lilla busken som växte i klippor till den här fantastiska diversiteten, mångformigheten vi ser idag. Ett annat exempel ännu senare det är sockerbetan, en industrigröda. Kommer från den här lilla strandbetan. Nere till vänster som finns längs Atlantkusten, en liten krypande historia som togs in för 4-5 tusen år sedan över bladbeten, mangold, rödbeta, foderbeta till nästan exakt år 1780 då den franske förädlaren Ville Morin tog in och började höja sockerhalten och sen blev det sockerbeta. Nästa steg i den här domesticeringsprocessen. Det är migrationen från det första ursprungsområdet som spreds kulturväxterna över hela världen. Och till varje ställe de kom så anpassade de sig till det lokala klimatet och till de lokala ståndortsfaktorerna. Så att det spreds från den här bördiga halvmånen åt olika håll. Och vi har alltså haft här uppe i Skandinavien oavbrutet korn och veteodling ungefär 6 000 år. Det är många generationer och mycket anpassat. Vi har vårt öländska lantvete, vi har värmlandskorn och så vidare. Och det är de lokala sorterna som är anpassade till detta. Det här är en av mina favoriter.
Vilken fantastisk anpassning. Den här har jag tagit för ett antal år sedan. Dit kommer den inte idag. Det är på gränsen mellan Pakistan och Kina. Kina uppe vid bergskammen. Jag står i Pakistan. Det går ner en glaciär. Och jag står på fältet där man bara för några dagar sedan har skördat vete. Och inte nog med det. 500 meter ovanför hade de kornfälten. Där kan man snacka om anpassning. Och det materialet är alltså oerhört viktigt för framtiden. Och den tredje fasen, det är den vi ser idag sedan 100 år tillbaka. Den moderna växtförädlingen. Och domesticering av växtförädling har åstadkommit det här. Titta på majs, den ursprungliga majsen och dagens form. Det är, om man så säger, en monstrositet. Den skulle aldrig klara sig själv i naturen. Men det är vad vi har skapat och det är det vi har. Och den stora variation kring detta. Och de här gamla landsorterna jag pratar om, de är grunden till den växtförädling vi ser idag. Och det, växtförädling, det är teknik som bygger på ny teknik, som bygger på ny teknik. Det är hela tiden en ny teknikutveckling. Men poängen är att vi lämnar inte de gamla teknikerna. En gång i tiden så gjorde man urval. Man plockade ut det bästa och förökade och slängde det sämsta. Och det gör man också idag. Fast kanske lite mer sofistikerat. Korsningar har man jobbat med i drygt 100 år. Och det är fortfarande basen till mycket av växtförädlingen. Att hitta de bästa föräldrarna till de nya linjer man vill ha. Och så hoppar vi ett tag framöver. Till det här, nämligen det som är mycket diskuterat fortfarande idag, det är genetisk modifiering. Och det är en teknik från början, mitten på 80-talet. Så egentligen ut ett teknikhänseende så är detta en urgammal metod. Den var på 80-talet dyr. Det är fortfarande dyrt att framställa sorter, men tekniken är billig. Ni kan göra en transformation som det heter hemma i köket. Det kostar ungefär 40 kronor. Så själva tekniken är enkel. Det som kostar, det är sen testning och att få upp den till att bli en sort. I höstas hände något intressant. Det har alltså skett mycket mer teknikutveckling på de sista 20-30 åren. Och det här är en teknik som svenska forskare har varit med och utvecklat, som då heter CRISPR-tekniken. Och det är en teknik som man gör så kallade riktade mutationer. Man flyttar inte gener, man förändrar gener i den organism där de befinner sig. Och det menar Jordbruksverket att det är alltså inte, faller inte under nuvarande lagstiftning. Förstår man att vi ska inte ha en GMO-diskussion här överhuvudtaget. Jag bara vill berätta om utvecklingen. För en vecka sedan så min kollega Stefan Jansson var på P1. Han hade gjort tagliatella med crispy fried vegetables som han odlade själv. De är alltså fritt odlade, får fritt odlas de här idag. För att sammanfatta, så här ser teknikutvecklingen ut. Jag ska inte gå in i det. Från början på 1880-talet upp till dagens. Och för varje årtionde åtminstone så kommer det en ny teknik som bygger på den gamla. Och vi har ett ord som heter manipulering. Och i min terminologi så börjar vi egentligen riktigt manipulera när vi kom in på hybridförädling någon gång på 1915-20-talet. Och sen är det olika tekniker som är mer eller mindre sofistikerade. Och de som jag satt med rött här, det är de som idag är belagda med faller in en speciell lagstiftning. Fortfarande är växtförädling en lång process. Växtförädlaren ska börja ett program. Och han ska veta vad marknaden vill ha om 10 år, då han kan i bästa fall sälja sorten. Fortfarande är detta en väldigt lång process. I Sverige var växtförädlingen väldigt stabil under 100 år. Vi hade Weibulls och vi hade utsädesföreningen som det hette, Svalöv, som sen gick över till Svalöv AB. Och sen slog man ihop Weibulls och Svalöv 1993, som blev SV Seed, som idag är Lantmännen. Och så fanns det sockerbetsförädlingen på Hilleshög. Idag, Lantmännen, som då är arvtagare till SV Seed, Secobra, ett franskt företag som förädlar bara
maltkorn. SLU, Sveriges lantbruksuniversitet, har ett par små program. Och sen har vi Findus, och ni vet vad Findus står för, det har jag strykit över. Ingen vet vad som kommer hända där. De har haft en väldigt lyckosam och framgångsrik ärtförädling. Syngenta. För några veckor sedan fick vi höra att de drar ner. Och vad händer med det företaget? Jag har trott länge att de kommer att flytta ut. Och det tror jag fortfarande. Och då har vi inte mycket mer. Och hur ser det ut? Det är på jordbrukssidan. Vi har jobbat med växtförädling på grönsaker under många år i hela Skandinavien. Hur mycket riktig växtförädling på grönsaker finns det idag? Vi har mycket gammalt fint material. Noll. Det finns överhuvudtaget ingen grönsaksförädling. Den ni odlar, eller mesta av er odlar, man kan få lite material från Nordiska genbanken från Nordien. Det är japanska, eller som ni köper, japanska eller holländska eller amerikanska hybridsorter. Det må vara närproducerat. Men vi har gammalt fint material som borde kunna användas bättre, tycker jag. Så här ser den multinationella kartan ut. Vi har The Big Five. Jag ska inte gå in på dem. Översta namnet känner ni väl igen. Och en händelse som ser ut som en tanke. Blev Monsanto uppköpta i veckan av Bayer. Och vad den fusionen innebär, det vet vi inte ännu. Men ska jag säga, det skrämmer mig lite. För att inte tala om den här kartan. Det är inte mer ni ska läsa den. Det är ett schema över alla de företagsfusioner, de förändringar. Små företag växer upp, köps upp av de stora. Sen fusionerar man och lägger ner i oändlighet. Detta fortsätter. Och det tycker jag är skrämmande för ett land som vi som ligger på marginalen. Det här stora kommer definitivt inte. Det är klart de säljer sorter om de kan, men de kommer inte att förädla för våra områden här som är marginella. Och kommer att vara marginella även om vi får en klimatförändring. Och vem äger växtmaterialet? Vi har ett gammalt system som heter Jopov, växtförädlarrätt. När en förädlare tar fram en sort så får han sälja den och får royalty. Samma dag som man släpper sorten så får konkurrenten ta sorten. Inte att sälja den, men att använda den i sin egen förädling. Och det har fungerat i 50-55 år. Och sen har vi hela patentlagstiftningen. Jag ska inte ens försöka gå in på patentlagstiftningen. Den är så ytterligt komplicerad. Varje land har sitt eget system. Och inte minst i Nordamerika, där de är väldigt rigorösa. Vilket också ska jag säga, skrämmer mig. Det som också skrämmer mig, det är att de stora får en slags monopol på de här moderna teknikerna. De bestämmer vilka egenskaper de ska jobba med. Som naturligtvis är bra för dem själva, är bra för det stora jordbruket. Men de egenskaper som skulle vara nytta för det svenska jordbruket eller jordbruk i u-land, det befattar de sig inte med. Vilket gör också att många av de här teknikerna inte kan användas. Det finns exempel. Den här GM-tekniken har använts på flera håll för att ta fram nytt material som de här virusresistenta bönorna i Brasilien. Och det kommer mer och mer. Kartan ser ut så här. Idag producerar vi ungefär, eller odlas ungefär 140 miljoner hektar årligen av GM-grödor. Totalt sett är det någonting på 1,5 miljard hektar som har odlats sedan 96 som är första slottet. Och det är de gröna länderna här som odlar och säljer GMO. Och även om vi har en lagstiftning mot att jobba med det så får vi ju in produkterna. Inte minst, nästan alla av er har säkert någonting med bomull på det här. Det är säkert framtaget med GM-teknik, BT-bomull. Så vi har det. Vi har gjort ett försök på Vetenskapsakademins uppdrag att så gott det går, försöka beskriva det här. Den här boken är inte menad som en debattbok, utan som ett beskrivande bok. Hur verkligheten ser ut och hur vi tror framtiden kommer att se ut. Lite internationellt. Det här har ni sett hur vi behandlar vår jord. Vi har klimatförändringar. Vi har en överbefolkning.
vi har miljöproblem och hungerfattigdom. Hur kan vi behålla eller öka matproduktionen? Kan diskuteras för mycket. Men det ska vara på samma areal vi har idag och i princip på samma mängd vatten vi har idag. Och vi måste bli effektivare. Några visioner här. Vänta, nu hoppar jag nog över den. Ja. Framtidens jordbruk. Ett tanke, det här är en vision bara. Kan man så mikroorganismer som är kvävefixerande från luften som kan öka avkastningen? Eller en av mina favoriter är den här. Det finns ett par starrarter som växer i väldigt, väldigt fattiga om mossar och myrar. Och de har ett system när det blir för fattigt och de inte får, det är för speciellt för att ta upp fosfor. Då bildar de ett helt nytt slags rotsystem. Vi har ett överskott på bundet fosfor i våra jordar som inte våra normala växter kommer åt. Kan vi använda den här metoden på något sätt för att våra grödor kan bli mer effektiva och ta upp den fosfor som de facto finns? Lite visioner och lite verklighet om framtidens jordbruk. Vad tror ni om det här? Tystnad. Är det science fiction? Ja, det kan ju... Det här är ju urban odling. Håkan, tror du på det här? Det är på gång. Det är Plantagon i Linköping som håller på, och inte bara i Sverige. Ett slutet system med en kontorsbyggnad som de facto är samtidigt är producerar grönsaker. Jag ska inte säga att det blir verklighet, men man jobbar med det. Städer som Singapore och annat. Vi kan diskutera det sen, Håkan. Så, varför behöver vi så fortsatt växtförädling? Vi har våra klimatförändringar. Det gröna är vegetationsperiodens längd i olika delar av landet idag. Eller ja, för 25 år sedan. Och det gula är hur det kommer att se ut. Vi får alltså en väldigt förlängd vegetationsperiod. Vilket betyder att vi kan så tidigare och skörda senare, om man säger så. Det betyder också en helt annan, till exempel patogenflora, som vi måste ta hänsyn till. Och då menar jag att då behöver vi ny teknologi och ett nytt sortmaterial för att klara av det här. Och det gäller både för det småskaliga och för det storskaliga. Framtiden ser naturligtvis inte bara ut så här. Så ser det ut på, kommer det se ut på många slättområden. Men såväl i Sverige som i många andra länder är det en småskalighet. Och den måste vi ha beredskap för, både på tekniksidan och materialsidan. Och det här är en del av det. Vad behöver vi för att utveckla tekniker för fortsatt ekologisk odling? Och behöver vi ett sortmaterial speciellt för detta? Och det här är ju som ni vet, och det är ju därför ni har matmässan, otroligt intressant. Det är de nischer som växer fram på väldigt många olika sätt. Med den lokala produktionen, den ekologiska odlingen, slow food-konceptet och ny nordisk mat som Eskil Erlansson var med och lanserade för ett antal år sedan, som har till stor del varit framgångsrik och ett begrepp för många. Noma i Köpenhamn är ett bra exempel på detta. Och det kommer att påverka vårt konsumtionsmönster och därmed försäljningsmönster och odlingsmönster framöver. Vill vi ha det så här? Jag tycker den här bilden är häftig. Några av er har varit i Thailand eller i Ostasien och ätit durian. Ni vet den här jättestora frukten som luktar pyton men är vansinnigt god, tycker jag. Jag har träffat en durianförädlare, durianodlare. Och jag fick den här bilden av honom. Så här gör man idag. Det finns en svampsjukdom som går på durian som är väldigt komplicerad. Det finns resistensgener som man jobbar med. Men intill vidare får man göra så här. Man har sitt svampgift i kanyler och sätter på träden. Och så går man och injicerar lite varje dag.
Det är inte en fejkbild. Jag har inte sett en lamm, jag har sett ett antal bilder på det här, så att den är sann. Och så vill vi väl inte ha det, eller hur? För att summera upp det här, hur ser då framtiden ut? Vi här uppe i Norden kommer förmodligen bli mindre påverkade än i andra områden av klimatförändringar. Vi kan kanske bli så kallade vinnare, men vi kommer ändå ha problem med de stora förändringarna. Vi får nya patogener som jag sa. Och lantbruket kommer bli oerhört mycket mer differentierat i stora och småskaliga enheter. Och den ökade efterfrågan på lokala och speciella produkter. Min poäng här också att det vi sett i form av teknikutveckling, det är väldigt mycket oskicklig användning av såväl teknik som metoder. Det tror fasen det att om vi odlar vete på vete på vete och sprutar med samma herbicid eller samma svampgift år efter år efter år, så får vi resistens. Precis likadant som vi har i antibiotikadebatten. Tänk, man ska tänka lite också i det här, hur man använder sitt material. Och poängen är att vi behöver all tillgänglig teknologi och tillgång till viktiga genetiska resurser för framtiden. Så, tack.